I det här avsnittet så ska vi titta på algebra som är lite slarvigt uttryckt betyder bokstavsräkning. Och nu handlar det om ekvationer. Och det här är viktigt att lära dig den här metoden som vi kommer prata om nu. Eftersom det kommer underlätta när du kommer till svåra ekvationer. Ibland kommer du direkt kunna se en lösning. Men försök att göra enligt balansmetoden hela tiden. För lär du dig den metoden, då kommer du kunna lösa svåra ekvationer senare i kursen. Eller i din mattekurs som du jobbar med. Det finns flera olika metoder, men jag föredrar balansmetoden. Och vad är då en ekvation? Jo, en ekvation det är en likhet som innehåller en eller flera bokstäver och ett likamedstecken. Det här saknas i uttryck. Och vi till exempel tittar på det här. X plus 3, det där är ett uttryck. Medans x plus 3 är lika med 5. Det är en ekvation. Och varför kan jag säga det? Jo, för en ekvation har ett likamedstecken. Det har inte uttrycken. Variabel eller flera bokstäver. Det här är en variabel eller en bokstav. Och ofta jobbar vi med x i ekvationen. Men det kan vara vilken bokstav som helst. Någonting som du behöver veta också är att det här likamedstecknet här. Tänk att det här är vänstra sidan, vänsterled, förkortas VL. Och det här då är ju då femman står på högra sidan, det vill säga högerled. Och X är variabeln, alltså det är den vi ska räkna ut. Att lösa en ekvation är att bestämma vad ska den här bokstaven vara för att det ska bli lika mycket på vänster sida om likhetstecknet som på höger sida om likhetstecknet. Här ser du säkert att jag har 4, måste det stå där. 4 plus 1 är ju lika med 5 och det är helt rätt. Så x är lika med 4 är lösningen på just den här ekvationen. Men jag vill nu att vi jobbar hela tiden med balansmetoden trots att det är enkla ekvationer. Tänk dig hela tiden motsatt räknesätt. Addition och subtraktion, de är ett gift par kan du tänka dig. Har du en addition och du vill få bort det, ja, då är det motsatt räknesätt. Är subtraktion. Likaså är multiplikation och division. Det är också ett gift par. De hänger liksom ihop. Multiplikation hänger ihop. Addition och subtraktion hänger ihop. Om vi tittar på den här ekvationen till exempel. X plus 1 är lika med 5. Där ser du direkt. Ja, x ska vara en 4 för 4 plus 1 är lika med 5. Och det är jättebra. Men nu ska vi utnyttja balansmetoden. Och då så ska vi få bort allt som inte har med x att göra på vänster sida här. Och då har jag en plusetta där som jag vill få bort. Och det får jag ju genom att jag tar minus 1. För då blir det 0 här. Då får jag enbart x kvar här på vänster sida om likhetstecknet. Men jag får inte bara skriva en minusetta på vänster sida. Utan jag måste alltid göra likadant på andra sidan om likhetstecknet. Så jag måste skriva en minusetta även på höger sida om likhetstecknet. För då får jag göra det. Bara jag gör jag någonting på vänster sida om likhetstecknet måste jag alltid göra exakt likadant på andra sidan. Det vill säga på höger sida om likhetstecknet. Så x är lika med 5 minus 1 som är då 4. Och det kan man alltid kontrollera. Alla ekvationer kan du kontrollera genom att nu är ju x lika med 4. Alltså samma sak som talet 4. Och då kan vi sätta in istället för variabeln x. Sätter vi in en 4 och tittar om vi får lika mycket på båda sidor om likhetstecknet. 4 plus 1, ja det är 5. Och det står också på höger sida. Så då har vi räknat rätt. Hade vi inte fått 5 här. Hade vi fått 7 är lika med 5. Ja, då hade vi inte riktigt räknat rätt. Utan då får vi börja om och då har det blivit något litet fel någonstans. Det ska alltid bli lika mycket på vänster sida som på höger sida. Tänk dig en balansvåg. Om vi exempelvis har x minus 3 är lika med 7. Du börjar med, tänk så här, jag ska enbart ha x kvar på vänster sida om likhetstecknet. Då måste jag få bort minus 3. Motsatt räknesätt till subtraktion är addition. Så jag skriver plus 3 och då måste jag skriva plus 3 på andra sidan. Det här blir 0. Så x är lika med 7 plus 3 som är 10. Nästa, då har vi 3x är lika med 15. Här står, när det står 3x så här.
Då betyder det att det står 3 gånger x. Det är ett osynligt gångertecken däremellan. Så 3 gånger x, multiplikation, vilket är motsatt räknesätt till det, jo, division. Så då dividerar jag med 3. För nu kan jag ju förkorta bort de där treorna mot varandra. Och som jag sa tidigare, dividerar jag med 3 på vänster sida om likhetstecknet, då måste jag dividera med 3 även på höger sida. Och de där har jag ju förkortat bort treorna, så då har jag x är lika med 15 delat på 3 är en femma. Här har vi x dividerat med 3 är lika med 4. Och då har jag en division och motsatt räknesätt till division är multiplikation. Så då så måste jag multiplicera med en trea där. Och då måste jag multiplicera med en trea även på höger sida om likhetstecknet. Och då så kan jag förkorta bort mina trea här så att jag enbart får x kvar på vänster sida om likhetstecknet. Och det är lika med 4 gånger 3 och det är ju då 12. Den här 2x minus 1 är lika med 9. Här börjar du med direkt och ställer den där frågan. Jag ska enbart ha x kvar på vänster sida om likhetstecknet. Men du kan inte börja här med att dividera med en 2 utan vi måste först få bort den här minus 1. Motsatt räknesätt till minus var ju addition. Så då plussar vi med en 1 där för att vi ska kunna förkorta bort de här mot varandra. Och då måste jag plussa med en 1 på höger sida. Och då har jag 2x är lika med 10 eftersom 9 plus 1 är 10. Och nu så har jag 2 gånger x och då måste jag dividera med en 2 för att kunna förkorta bort dem. Och då måste jag dividera med 2 även på höger sida. 10 dividerat med 2 är en 5, så x är 5. Kontroll om jag vill. 2 gånger 5, det är 10 minus 1. Är 9 och det är precis det som står på höger sida om likhetstecknet. Det vill säga vi har räknat rätt. X dividerat med 5 plus 2 är lika med 22. Börja med det enklaste och rensa bort det som är enklast att ta bort från x här. Det är ju plus 2an. Den får vi bort genom att ta minus 2. Och då måste jag ta minus 2 på andra sidan om likhetstecknet. Då har jag x dividerat med 5 är lika med 20. Eftersom 22 minus 2 är 20. Nu så har jag x dividerat med 5 och då måste jag ta motsatt räknesätt till division. Så då multiplicerar jag med en 5 där. Och då måste jag multiplicera med en 5 på höger sida om likhetstecknet också. Nu så kan jag förkorta bort de där 5:orna och då har jag enbart x kvar på vänster sida om likhetstecknet. Och 20 gånger 5 det är 100. Kontroll. 100 dividerat med 5, det är 20, plus 2 är 22 och det är precis det som står på höger sida här. Så här gör vi de här ekvationerna och det här är grunderna nu. Lär dig den här balansmetoden nu, motsatt räknesätt, addition, subtraktion och multiplikation och division är ett par. Så kommer det gå jättebra när det blir flera större, svårare ekvationer så småningom.